zo de papier, hè, de ballast. Dat ga ik doen. Mooi warm wel, en ze stond weer aan het Ik kan nog ta ett par minuter längre, men jag tror du ska vara så mycket längre uppe, för det om det är lite mindre. För du måste på full gas, vet du? Ja. Det är det. Du måste vara på andra sidan, eller? Ja. Jag gör det beskedet, men då... Får jag ta den? Ta inte den här runden. Ja, det kan jag i alla fall. Det är så bra. Så stämmer bränslen här, inte blir tvärgen. Ja. Klarer du det? Vad tar du? Jag bytte sving på dig igår. Ja. Oj, roligt det. Jag kan inte hålla den inne. Ja. Nej, men det är bra. Hej då, hej då, hej då. Jag får bara hålla min du. Ja. Det är bra det. Jag hade inte bara hej då, jag switchade över där. Gjorde det? Ja.